Ja, hej, det är mamma. Jag vet inte riktigt hur jag ska säga det här, men planet är försenat. Vi har fyrverkerierna i hallen och Benny får skjuta upp dem om jag inte hinner hem till 12. Och glöm inte att ge Ripley mat. Vi kan väl komma in och värma oss ett tag då hemma hos dig. Vänta lite här så går jag in och kollar en grej. Men skynda så vi kommer iväg någon gång. Hallå? Hallå? Vänta en liten här. Ja, hej. Nej, hörni, jag är ledsen. Jag kan inte hänga med på den där festen. Va? Nej, alltså min mor har inte kommit hem och hon lär inte göra det än på ett tag. Så jag måste passa lilla syren så inte hon är hemma ensam. Jaha, ja. Din mor är inte hemma eller? Nej. Men... Ja, vadå då? Nej, men vadå? Nej, men kom igen, vadå? Vem som åker? Nej. Ja, hej, det är jag. Vi har fått ett problem. Han har rymt. Ner i avloppet. Ja, ja. Han kan ju komma upp var som helst. Till och med badrummet. Benny, du skulle ha... Wow! Tafsar lite på dig.
Fan, vilka jävla skitdåra han är. Vad fan? Min kompis. Det är inte när jag måste vara kompis. Sebastian, kan du ge mig skålen där? Jag fixar det. Tack. En sån tror jag är jävligt klar. Jag tog med lite chips. Thank you.
Jävla katt. Jädra skit att allt ska bli så här. Jag borde inte ha med överhuvudtaget. Mårten och Tanja, de gick upp på övervåningen. Vad brukar jag göra när man druckit för mycket? Det är alltid likadant. Du borde inte ha släppt in oss när Mårten ville. Du behöver inte alltid lyda honom. Jag vet. Jag är för feg. Jag vågar inte säga emot. Han är så... Säg inte häftig. Han är en idiot. Du är också för den delen. Som hänger efter honom. Bara för att vi vill tro att vi är häftiga. Nästa gång. Då skiter vi i Mårten. Fryser du? Ska gå in. Vänta. Kan jag inte stanna ett tag till? Ska du på toaletten eller igen? Tvätta dig ren, eller hur? Håll käften!
Jag är ut härifrån.
Det här är labbrapport 2. Experimentet börjar om någon minut. Yeah.